New day, new opportunities, new tools. And let's see now if we can find a problem on this motherfucking car. Ta ut cylinder 2 och titta. Men det är lite olja det där. Använda den som brukis. Alltså det är bra brukis. Well, at this point we gave up and we called in professional help. Mr. Rosa Panta. Med lampa så stark. Det finns ingen sån här kamera, bäst kamera. Det finns läkare i så fall. Ja, jag känner i halsen. Men då är det ny motor eller? Har du jobbat med läkare eller? Nej. Ändå sköterska eller? Skiva en, åka till sjukhuset så skiva en därifrån kom till. Har du mycket olja? Kaputt. Kan du lysa igen? Jag får se, jag får det på... Jag startar nu. Nej, vänta lite. Just det. Ja. Tack, det kommer inte olja. Nej, knäckt. Nej. Nej, den sitter i luftfilter. Ja, i luftfilter. Vilken slänger nu? Full av olja mycket. Den sidan eller den sidan? Jag har inte kollat på vänster sida, jag har bara kollat höger sida. Här. Oh. Men varför är det med på höger sida? Jag vet inte. Det är specialmotor på den. Det avgasarna går den 4 sidor är på höger sidan eller? Ja, jag vet. Och vänster, ja, exakt. Eller vänster, höger eller höger gå till vänster. Jag vet inte exakt. Jag vet inte. Nej. Jag också vet inte. Me trying to reach the previous owner. On 2 separate phones. Hejsan, du har kommit till Viktor. Jag kan inte svara just nu, men lämna ett meddelande så ringer jag upp. Now I'm editing the video. After party. Yes, I'm editing the video now, and I want to make an
last video before we end up to the next one. Very professional editing right here. But we did find quite a lot of oil in cylinder 1 and 2 when that video was made. And then there was also a lot of oil on the other side of the bank of the engine, which we really did not know why. So what we did was, as you can see in the next video, we towed the car to the garage because I cannot keep the car out there. And I basically opened it up. But you will see it in the next video what happened. So hope you like this series on trying to fix this fucking Mercedes-Benz AMG. And if you like it, don't forget to subscribe and leave a like. It will help a lot actually, because then I can pay for that new engine. Probably not via YouTube money, but I have to work my ass off. So yeah, I hope, like I said, hope you liked the videos. And when I got it working, the first thing we're gonna do is a massive drift. So stay tuned for that. Peace. Well, this sucks. You buy the car you wanted for so long, and then you're being pulled by a VW diesel.